Snouts är nu på turné i USA och vi har hamnat på IHOP där vi njuter av en pannkaksfrukost. Det visar sig att man kan få mer än bara pannkakor på IHOP, så att vi njuter även av en äggfrukost, en korvfrukost, en french toastfrukost. Vad säger du, Erik? Jag lyckades ta fram mina bestick, det gick bra. Nu ska jag äta ägg och toast och pannkakor och te. Ikväll är ju vår första spelning på USA-delen av turnén. Det ska bli jättespännande och vi hoppas att allting ska funka bra. Det ska bli roligt att se hur många som kommer, om det är någon som känner till vilka vi är. Och vi hoppas att alla kommer att ha väldigt roligt. Men nu ska vi äta pannkakor. Hej allihopa! Vi sitter här i Washington DC och tittar på en pinne. Det är en riktigt bra pinne. En riktigt bra pinne är det faktiskt. Ja, turnén har börjat. Ja, vi ska snart på soundcheck och grejer och fixa allting. Häng med dit! Woo! Rullar vi rullar, nu kör vi. Ja, nu har vi har soundcheckat, är det som har hänt. Och det känns faktiskt jättebra. Vi har ju faktiskt inte spelat på de här instrumenten innan, i och med att vi får låna instrument här. Jag tyckte det var bra, måste jag säga. Det är mycket bättre än våra egna instrument faktiskt. Nu sitter vi här i vår loge. Vi har ju törstig. Det finns en periodkyl. Här i vår loge har vi alltså vatten. Det är sånt som händer. Och läsk. Och läsk. Hur tryckte du ihop flaskan? Den såg ut så innan. Nej, det kan inte sett ut så innan. Tittarna, ni vet att jag har rätt. Vi har fel. Du har fel. Titta nu spolar vi tillbaka. Zooma in. Titta där. Men det kunde inte jag veta. Ja, nu, skitsamma, vi går vidare. Ja, nu ska vi byta om och sen ska vi gå på scenen. We invited a band from Sweden to come play. They are called the Swedish Short Snouts, and they are going to do some dragon rock for you here. So give it up for the Swedish Short Snouts. Hello everyone! We are the Swedish Short Snouts. And my name is Eric. My name is Anna. And together with us we have Jimmy on the drums. Give it up for Jimmy, everybody!
Hej! Nu har vi spelat i Washington DC och blivit jättetrötta så vi har sovit, eller rättare sagt, vi har försökt sova för att när vi kom till vårt hotell så visade sig att brandvarnaren på vårt rum piper en gång i minuten för att den har lågt batteri. Så vi tillkallade en personalperson som kom dit och tittade på den, lyfte av den av väggen och konstaterade att den här piper en gång i minuten. Den behöver nog ett batteri. Han slet ut en sladd så att den inte pep och sen gick han för att hämta ett batteri. Och sen kom han aldrig tillbaka. Så jag tror att vi kanske har sovit utan brandvarnare i natt. Dessutom så hade min säng inga sängkläder så jag fick hämta en ful filt och sova under. Men det var helt okej. Och nu sitter vi och njuter av en härlig frukost där man bara kan skära 1 centimeter in i sin apelsin. För att det finns en liten kant på kniven som gör att man inte kan skära djupare än så. Så då får man en tallrik istället? Ja, man får slita isär sin apelsin på det här sättet. Det blev kladdigt. Men det är ju alltid något. Som hade i alla fall en rolig pannkaksmaskin. Så det var kul, även om de smakade som gummi. Nu ska vi åka till New York. Häng med dit! Where to find me. Okej, nu är vi här backstage i New York. Och vi har köpt en jättestor pizza. Ja, den är mycket stor. Här är Jimmy. Och här är Jimmy. Hallå! Anna är och säljer massor av skivor. Det går så bra så. Nu ska vi äta pizza och sen ska vi spela lite Wizard Rock. I'm very excited to introduce our next guest to you. When Joe and I first toured Sweden with Harry and the Potters, we had no idea what to expect, and one of the most amazing things that happened was there was brother and sister Eric and Anna that kept showing up to every show, and it turned out they played trumpet and trombone, so we asked them to start playing as our horn section. So they would play horns for us, but they also had their own great wizard rock band called the Swedish Short Snouts, and they've since helped us come back and play Sweden a number of times. So we're very excited to return the favor tonight and to introduce you all to the magic of Swedish wizard rock. Please welcome to the stage the Swedish Short Snouts. Good luck. Hello, New York! She's great balls of dragon. Det kändes väl ganska bra. Helt okej, helt okej. Alltså det är tekniskt tycker jag. That was awesome. Awesome. You were so good. You were killing it there at the end. Well done. Don't let anyone tell you you are not enough just because you might be a
all the people of all genders around the world in just one night. It's because there are two. And they both play the saxophone. One plays the baritone saxophone. What's the other one, an alto? Tenor? Tenor? Okay, cool. To split up, I got a feeling in my gut. It's like my inside drinking sing the on the line, yours no dreaming, Weasley, love you, God morgon, god morgon. Nu har vi spelat i New York City. Jag tror att det gick bra. Innan dess åkte vi in till stan. Det gick också bra. Vi åkte tunnelbana. Alltså vi har haft den mest fantastiska tunnelbaneupplevelsen någonsin har upplevt. Det började med att vi skulle köpa biljetter. Och att det var en extremt sur man som hyschade Anna och sa shh, listen. Så det tog jättelång tid innan vi kom in i tunnelbanan. När vi väl kom in var den lite sen och vi såg en gigantisk råtta. På tunnelbanan, när vi går på, så sitter en man i hörnet och sjunger jättehögt. Samtidigt som det går på en kvinna och pratar jättehögt och säger att hon är hemlös och behöver pengar. Efter det kommer det en man som säger God bless, God bless, God bless, God bless till alla i hela tunnelbanevagnen. Sen. En photoshoot. Ja. En photoshoot i tunnelbanan. Ja, men sen kom han på som började prata om att han var förföljd. Just det, en man som var förföljd som trängde sig fram och tillbaka och sa att det var någon som följde efter honom var han än gick. Och sen såg vi Yoga Jones från Orange is the New Black. Och sen gick vi av och då kände jag att nu har vi gjort allt vi behöver i New York. Så en helt vanlig tunnelbaneåktur med andra ord. Nu ska vi åka till Boston för att spela där. Så häng med dit! Det som händer nu är att vi åker på en supertråkig väg rakt genom Connecticut för att vi ska upp till Massachusetts. Och här finns ingenting förutom typ träd och jättemånga Subway. Och Dunkin' Donuts. Subway och Dunkin' Donuts är tydligen vad man äter i Connecticut. Eller jag äter bevisligen en Payday och inte Subway, men jag vet inte hur långt vi har kvar, en timme kanske, något sånt. Jag har lite drygt en timme.
befinner oss på en garnbutik som heter Gather Here där de har garn. Och vissa garner kan man tydligen bara köpa i USA. Är det sådana här garner som man bara kan köpa i USA? Nej, men åtminstone det här och det här är lokalt härifrån. De här två låtsas vi inte om att man kan köpa i Sverige. Jag fick kolla de här tydligen. För de var inte till Alli, men jag vet inte vad de är till. De får inte släppas på en vlogg innan jul. Så det är en julklapp till någon. Vi vet inte vem, men det verkar vara en spännande julklapp för den glittrar. Och en julklapp är ju alltid mer spännande om den glittrar. Jag tror jag vet vilka det är som ska ha. Men Det tror jag också. det här kommer ju ingen se förrän efter jul i alla fall. Så att vi vet om var den kommer ifrån. Det är väl lite kul. Så vi ska köpa lite garn och sen stickar vi vidare. Där. Vid garnet. We should introduce you to the vlog. Oh, yeah. We're making a vlog. Hi, Introduce I'm Aaron. yourself. I'm the merch mistress for Talks of the Oars this tour. We've been neighboring with the merch tables at every show. Yeah, it's been a lot of fun. Fantastic. We sold some stuff from each other. Yes, we did. We helped each other out. It's been a collaboration. Wizards and witches stick together. Exactly. Yeah. This is the Yule Ball Museum that exists inside my pockets. So it's I wear this tuxedo every year, and there's things inside it here that have, you know, come from many Yule Balls in the past. We got this Welcome to Hogwarts zine someone gave me. There's like platform 9, platform 10, little zine. There's a tattoo in here. A little dolphin tattoo. It was 3D printed Gryffindor. Someone made that for us, and these are old Christmas ornament pins. So we're preparing for the last show in Boston, and looking at the Yule Ball Museum, I guess. We soundchecked, it felt pretty good. Did our sound check sound okay? I think the sound check sounded really good. One of the best sound checks I've heard from you yet. Well, we tried really hard for the sound check. It's very, yes. put a lot of thought into it. Yes, that's pretty what good. I love about you. You're all very professional. Hello, Lee. Miss you. Sorry you couldn't come. Hope you're feeling better. Okay, so we're here in Boston. This is Brian. He's letting me use his guitar on the shows. Really good guitar, by the way. Yes. Yeah, I love it. Yeah. Let's start the show. Let's kick things off, huh? We have a really special first guest for you. Our first show ever in Sweden, they performed with us. And it turned out they played trumpet and trombone, so we started having them play with us on trumpet and trombone, so they became our Swedish horn section, but they're also... And Jimmy played drums with us, And too. Jimmy, who's the drummer, was playing drums with us. So this is basically our backing band when we're in Sweden. Please welcome to the stage the Swedish Short Snouts. Shore and stars come out at night and the sun strikes in the east. King of the jungle, emperor of the sea, and one of the fantastic beasts, and you know where to find me. Trumsolo! Oh, just the shore and stars come out at night and the sun strikes in the east. King of the jungle, emperor of the sea, and my life is a feast. I will fly across the whole sky, all over west and east. My life is happy and I'm living free, 'cause I'm a fantastic beast, and you know where to find me. Thank you everybody, good night. Have a great evening. Nu har vi spelat den sista. Det gick jättebra. Vi behöver inte prata om att jag tappar stocken med en halv replik.
even more than those albums, what a lot of people respond to is Matt as a person. He's always been so supportive of other musicians, championing and mentoring other people in this community. It's not going to stop now that he's stopping this band, but it is a nice occasion to recognize what a great contributor he is and to celebrate one final time. Please welcome to the stage the Whomping Willows. I was trying to not be emotional so I can get through the set, and then Paul said nice things. But I have some things to take care of right away, okay, folks? Number one is this. And this is the other thing. I have been decorated. Used to be so enthralled with Pansy, Harry Potter. Don't be shy. You got no luck with women, so perhaps you need a guy. There's nothing wrong with it. There's nothing wrong with it. You can move to Massachusetts, or think of Harry singing a tree. Thank you so much. Hej hej! Vi har spelat i Boston. Det gick ganska bra. Det gick väldigt bra faktiskt. Ja. Riktigt bra. Det var kul att vara med på Whomping Willows sista show. Det var fantastisk stämning i den lokalen. Jag tror alla var lite tagna. Ja. Speciellt Matt förstås. Men nu är vi klara med det. Så nu är vi här på Cheesecake Factory för att äta lite god mat. Och just det, Joe är här också. Ja. Men det var allt för den här gången. Det är vi som är The Swedish Shortsnouts. Glöm inte att prenumerera. Tryck på like om du tyckte det här var en rolig turnévlogg. Tryck på dislike om du tyckte att det var jättetråkigt. Tills vi ses nästa gång. Ha det så bra. Hej då!
Da